Hej, Niklas på V-Parts. Idag ska jag visa hur man byter strålkastarlinser på Volvo V70, XC70 och S60 05 till 07 och S60 då hela vägen upp till 09. Det finns en lite mer utförlig video hur man lossar stötfångaren i länkad i beskrivningen. För det är det vi behöver göra då för att få loss strålkastarna. Men vi kör igenom en liten snabbguide här och börjar med att lossa regplåten och eventuella extra ljus eller LED-ramp. Så, och här ute i djurhuset har du en Torx 25 som du skruvar ut, och när du gör det då så släpper du även på ett plastbläck då som håller stötfångaren bakåt. Ska vi släppa på klipsen som sitter här uppe i motorutrymmet. Och även klipsen som sitter under till här. Och det gör det ju enkelt med våra demonteringskit. Och här på varsin sida så har du 2 skruvar. Och jag tror det är 10 eller 13 kanske som det är på dem. Och ja, svårare än så är det inte. Då har vi stötfångaren lös här och kan komma åt alla skruvar för strålkastaren. Och till den då så sitter det totalt 4 stycken. Det sitter en här ifrån sidan. Det sitter 2 stycken upp till och även en i mitten framåt då. Då kan man släppa på alla kontaktstycken i bakkant på lyktan och sen är den lös. Börjar vi med att plocka bort den här gummi- och plastlisten, tätningslisten som sitter runt eller på ovansidan av strålkastaren. Viktigt är även att använda rätt skydd. Eftersom vi kapar i plast här så använder vi skyddsglasögon och en munskydd. Vi använder oss av en Dremel med en speciell kapskiva för just plast. Och så börjar vi kapa här då några centimeter utifrån kanten för att sen ska kunna lossa det sista. Varför man gör så här då, det är ju för att limmet inte går att smälta ner som det gått på tidigare lyktor till exempel. Så därför behöver man kapa upp här då och sen värma upp själva limmet. Bra att tänka på är att akta grejerna som är i lyktan så man inte kommer åt någonting där och gör fula märken. Sådär, då har vi kapat runt hela glaset och återigen tänk att inte röra någonting i själva lyktan. Kromet här till exempel är extremt lätt att repa så att ta det försiktigt. Och när vi har fått loss det här då så är det bra att ha ett skruvstäd så här man kan sätta fast den i, för man behöver ganska mycket kraft för att lossa på resterande glas. Och vi börjar med att bita av här för att komma ner till plasten så vi får en början och där vi kan börja bryta. Och så värmer vi upp plasten och limmet så gott det går. Det blir lite enklare att lossa när man använder värmepistolen så här.
man har kommit in en bit här så blir det lite enklare och man får loss lite större bitar utav plasten. Kilade även ner en mejsel här för att hålla ut den lite grann. Och ja, man får prova sig lite fram, men det tyckte jag funkar väldigt bra. Så där, då är all plast är borta. Då så är det ju dags att göra rent i den här skåran så att det nya limmet fäster. Och jag använder mig av en vanlig plattmejsel och jag tyckte det var enklast att skrapa bort det gamla limmet med. Har man en drämmel då så kan man även använda en liten borste och borsta bort det sista. Och när det är klart då så är det dags att rengöra så gott det går, och det är ju en tryckluft att rekommendera eftersom du inte ska röra någonting i själva lyktan. Så vi blåser bort alla lösa bitar som finns. Och sen är det dags att få dit det nya glaset. Kolla först så att det inte tar i någonstans eller sitter någon bit kvar. Och sen är det dit med nytt lim, och här kan man vara ganska generös med lim. Den här kanten är ju ingenting som syns när lyktan väl sitter på plats på bilen. Så att så där, tryck ner så att allt lim sprider ut sig och håller tätt runt om. Beroende på vilket lim då så ska det här ligga och härda ett tag. Och använda oss av en torkduk och ett spännband då för att hålla press på glaset medan det ligger och härdar. Jag tror det lät de här ligga i ungefär ett dygn innan vi tog loss. Kolla så att det ser schysst ut, och är du nöjd då är det ju dags att montera tillbaka på bilen. Tillbaka med den här listen och montera tillbaka lyktan och i omvänd ordning mot hur du tog loss den.
det var allt för den här gången. Hoppas du tyckte den här videon var bra och hoppas att vi syns i nästa video. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.